Hej hej mina vänner och tack att ni står ut fortfarande med mig. Ja, idag är McMurphy i... Naja, McMurphy okej. Okay. Uh, McMurphys hälsningar från psykiatrin. Om man nu vill lite ironiskt se Sverige som en jättestor psykiatri. Jag kan se paralleller. Men idag kommer jag på Uh, den där filmen, Gökboet... Om ni kommer ihåg när de gick ut och fiskar, När de bröt ut och fiskade? Mm. De var ju fiskar med båten som, alla, mm, som var Eller en del som var inlagda på psykiatri. Jag tror den där scenen är väldigt skönt. Där fokuserar de precis på uh, hur de mår hur äh, vansinnigt äh, glad de när de fiskar. Jättefin scen. Ja, idag är ja, som sagt Östermåndag. Vädret är... Ja, det kan egentligen inte vara någon bättre värde. Överallt blomstrar detta och Österspatsierna. Ja... Äh, bunte människor. Lite grann. Trots att det var inte så många människor igår ute här när vi promenerade. Men en del ändå. Många var väldigt eftertänksamma. Vi pratade lite grann med folk. Nåja, vi ska se. Ja, välkommen till min dagliga eh, dokumentation. Idag eh, SVT Nyheter. Eh. Då höll man ett nytt reagensglas så in i kameran. Nu ja, har de hittat hur många plastpartiklar i lungan... Oklart hur farligt det är. Vi får expertförklaringar beroende på hur hos er svenska är. Mm. En variant är när ni säger ”Oh my God, vilken, vilken, vilken absoluta nästa coronaskit. Det kan inte höra med någonting”, säger en del. Och en, säger, en del säger ”Okej, okay, vad är det? Är farligt?” oh, ”Jag kommer att kvävas av plast i lungorna.” Och eh, om den där andra delen är tillräckligt stor, mm. egentligen bör det vara så. Eh, och den andra delen är tillräckligt stor, ja, kommer ni att se vad som händer inom kort. Yes! Alltså så är psykogrammet av svenskarna, när Husse gör sina nyheter, förväntningsläget är lägst, tycker jag. Är lägst i världen. Okej. Okay. Tyska nyheter. Och det har Zelenskyj i sina dagliga tal, eller vad vet jag, har kritiserat äh, på Tagesschau show om och så vill de där vapenleveranser som inte, han vill ha med vapen. Och de kommer inte igång. Äh, ja, mm. detta är tyska nyheter. För att tyskarna de har de beskriver det på Tages så att de politiska partierna är inte så riktigt ensa om, om de ska leverera eller inte. Så moraliskt, andra världskriget, Ukraina och allting. Va? Mm. <tryck> ja, det är eran er, er, uppgift för dem att tänka över om det är okej okay att leverera vapen till Ukraina på grund av alla gru. och Tyskarna, de har ju andra värnskap och allting sånt. Mm. Okej. Okay. Och apropå att det blir avgjort, där kommer vi direkt till en tysk nyhet. Uh, det handlar om Twitter. Jag vet inte om ni har hört, det pågår just nu en jättestrid om Twitter. Det har Elon Musk det är uh, han där med Tesla-bilar och uh, satelliter och allting. Han har ju för ett tag sett, sen uh, inköpt sig hos Twitter. Och nu hade han lagt bud på hela Twitter-grejen som var dubbelt så högt än det högsta budet som fanns. Och... Uh, Der kommt in, um der er wütend ist, die äh, um die werden Gott, oder äh, die äh, Friedrich Merz, ich glaube, er hatte auch so Friedrich Merz, bei Schannteil Blackrock. Er war da nämlich ein Anschlag für Europa oder äh, für eher äh, einen äh, CDU-Schnupper. CDU mein Gott, das ist ein Figur, das ist so ein Karl Bild in Deutschland. Jag har i princip, det är, om jag tänker på Carl Bildt så tänker jag på Friedrich Merz. Han var, jag kommer i alla fall från Black Rock. Och de kan ju få problem eftersom Biden och Biden admin administration i princip försöker förhindra att Merz får majoriteten på Twitter. Uh -huh. Om ni kommer ihåg så har när han äh, i princip i processen här han köpte in sig så har han twittrat till alla sina 80 miljoner följare. Om de tycker att det äh, finns censur. Ja, äh, Och sen sa han efter, efter detta. Ni måste tänka extra vad ni svarar. Det är extra viktigt. Mm. Ja, i alla fall är nu budet och sen måste naturligtvis Blackrock och Vanguard som är naturligtvis en huvudägare av Twitter, för att den kommer från Nasdaq och Nasdaq är hos um, det är Twitter är, är ja för är Twitter. Huh. Ingenting egentligen. Bara en kommunikationsplattform eller en informationsplattform som inte har i princip en fysisk värld egentligen. Uh, ja. Undrar när, när man klipper av, så alltså när man säger, nej nu är Twitter borta. Det är med alla pengarna, är de också borta? Mm. I alla fall, eh, Maska har lagt ett bud. Och eh, vi tar Blackrock och inte går det blir för komplicerat att förklara. De eh, har inte slagit till, trots att det var dubbelt så högt som en annan. Och nu har andra Blackrock-ägare Im Prinzip blieb es aufmerksam. Was jörd um der? Ich glaube, hat er kann hier mit meiner Blackrock-Rehe. Und der Slow in the Til wie so et büht. Also, das ist Beträgerie. Hmm. So tror um in der Fall. Naja, ja an März, äh, naja, Karl Bild. Hanhänger überall mit, mit ich hüten. Verkligen mitt i skiten. Så, ja. ja. Detta var, ja, vad har jag egentligen sagt till Twitter? Det pågår en, en ganska så stor omfattning, en stor omfattning, en strid om detta. I Tyskland läser man ingenting om detta. Men vi ska se var det slutar. Och sen får man inte glömma naturligtvis er själva. Jag måste väl, kommunikationen och allting med vad, vad som har med elförsörjning, det är ändå hos husse va. Alltså telekommunikationen mellan Twitter, det hänger husse med i. Men om mask får detta, då blir det komplicerat. Och sen har vi den första mega. Megakommunikationsplattform, alltså om man tar Youtube och bla bla. Ha bytt sidan. Och sen blir det intressant hur, hur, hur Husse hanterar detta. Han har bra idéer uh, där också. Alltså, det är inte så att det, uh, världen blir helt annorlunda. Men uh, det blir intressant. Kul på något sätt. Att följa detta. Ja... Mm. Och sen, ja precis, det finns en snubbe som heter Ken Jepsen i Tyskland. Den kom upp igår efter min video. Speciellt om du tittar vad som kommer på min video. Det var från 2013. Där jobbar han på radio i Berlin fortfarande. Och där intervjuade man honom. Och jag, det var för 2012 eller 2013 tror jag. Och det i den, den var ganska lång intervjun. intervju. Han pratade uf, uf, alltså ovanligt snabbt. Och så lite grann som jag. Men äh, där, i den där intervjun lyssnade jag på vad han sa, i princip, för tio år sedan. Det var okej, Ken. Det var helt okej. Det är precis så fortfarande, som du sa. Ni har bara den sista nyckeln inte hittat. Och den hjälper jag nu att, äh, att hitta. Och den där nyckeln, den heter här. Den heter Jakob Wallenberg. Eller säger vi Investor? Den där, äh, mm, ja som Stasi-officersson säger det där gärna. Den där har 184 avlösnings enheter. Det finns, nämligen i 184 länder. Och detta är inte, inte, inte först sedan igår. Också genom alla krigen. De visste allting alltid ett steg före. Och det med Hitler, det blir en jättebra grej. Alltså allting ihop. Med Hitler och andra världskriget. Ja, det är så skönt för tyskarna tror jag. Att, för att de vet, alltså de identifierar sig på ett annat sätt än svenskarna med andra världskriget. De har mer den där skuldkomplexet som ni, alltså man har trattat in tyskarna så, jut en, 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 och, och... Alltså ni tyskarna, vad gjorde ni där med två världskrig och allting? Är väldigt, väldigt dåligt, ni tyskarna. Ni måste vara lite fredliga och därför har alla Tyska, så har äh, verkligen dåligt samvete för att de är tyska och de startade två världskrig. Ja, det är äh, läget helt annorlunda. Ja, ja. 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 Så, ja precis ja. Detta blir ju, tror jag, video 168. Jag tittade på min åttonde video igår. Och det var nästan inte tittbart. <laughs> och jag tycker jag har också utvecklat mig ganska bra. Men eh, grejerna som jag sa, själva sakfrågorna, tycker jag de var hmm, likadant egentligen. Tycker jag. Alltså det var ingenting som jag sa enligt mig fel. Det kommer att dyka upp mer, men jag glömmer det Uh, hela tiden att jag ville upparbeta mina gamla video uh, Där pratade jag ja, lite grann om kvantatorer ganska mycket. Mm. Yes! Och sen vad har jag, vad, vad har jag kvar? Det var precis ja. det. Var, ja. Jag har skrivit upp videofyndens mm. ja det var ja, det är intressant. Jag, jag tycker jag har utvecklat mig också inom, alltså, det är ju ett halvt år tillbaka och läget var ju en helt annorlunda också politiskt. Va? Men det är lite grann som KNFM. I själva, i oj. I själva sakfrågan har det inte ändrat någonting egentligen. Vi måste bli mer medvetna. Det är sakfrågan. Mm. Alla. Alla. Ja. Sen önskar jag, jag vet inte, det är helg också i Sverige idag. Jag önskar er alla en trevlig helg. Mm. Taliban! Jag hoppas att du har det bra. Han är någon annanstans nu i Köping eller så. Alltså min, mitt barnbarn. Yes, okej. Okay. Uh, jag avslutar här. Jag ska nu göra den där tyska videon kanske jag vet inte så riktigt. Egentligen har jag sagt att jag gör det en vat, vat annan dag bara. Och sen måste jag ägna mig nästa vecka på att ordna alla mina grejer i princip. Alltså detta som jag har med häring att göra och eh, hur jag sätter upp mig eh, i princip i framtiden. Nu närmar vi oss verkligen... Eh, när jag, jag säger Erlend Musk bara. Okej, okay, mina vänner. Uh, det är, jag har fem tusen grejer att säga. Kan vi ta ett? Naja. Det händer i alla fall mycket under helgen. Överallt där det är sån stämning och folk pratar med varandra. Och är mer gladare för att vädret också är skönt. Man måste vara positiv. Man måste vara... Alltså måste och måste. Alltså, ni, alltså det är ju bra om man är positiv. Jag tror under negativa tankar, då fattar man inga bra beslut. Aldrig faktiskt. Men så. Det är bättre att man... Alltså samma avgörande med positiva tankar skulle vara bättre. Yes! Okej, okay. vi hörs imorgon och... Uh, jag älskar er alla. Verkligen. Mm. Hur, hur kul som helst. Det blir spännande. Kommer en, en del kommer sen hit och uh, det blir en del spännande samtal. Ja. Okej, okay. nu slutar jag babbla. Ciao!